söndag, Minecraft. Välkommen tillbaka. Hej Kevin, hur mår du? Tjo, jag mår bra, du då? Jag mår bra. Vad fan gjorde vi? Just det, förra fredagen var det, förra söndagen var det Hunter, för vi inte kunde spela in för att jag satt streamen. Just det. Välkommen tillbaka, streamen. YouTube, hallå eller? Vad ska vi göra idag? Förra gången vi körde Let's Play så byggde vi ju våra hemliga tunnlar. Kebbe pajade min, men nu funkar den, så jag vill bara visa att den funkar. Innan vi drar igång, vad ska de göra, Kebbe? Ni kan ju gärna tumma upp videon, subscriba och kommentera vad vi ska göra i Let's Play i fortsättningen. För vi har lite brist på idéer. Jag har brist på mat med, så jag kan inte springa. Har du mat? Jag har mat. Vi ska visa, om du kommer till mig, Kebbe. Gilla videon, prenumerera på ringklockan, har vi sagt. Vi är snart 20 000. Tack så mycket allihopa, jävla kungar. Kom nu, Kebbe, så ska vi visa dem när jag fixade min skit. Alltså, min gubbe känns ju skitseg. Du har inte ätit, så du kan inte springa. Alltså. Ja, kom nu till mig. Det här är Kebbes. Jag är vid ingången nu. Eller va? Ja, vi lyckades fixa. Skulle vi inte din? Jo. Vi lyckades fixa toppen på Kebbes, för han klåpade. Så nu ska ni få se här. Kebbe, kan du stå vid min ingång? Ja. Ja. Den här kommer väl inte funka. Så här funkar min ut. Kebbe pajade min sist, som du såg i förra videon. Men jag har löst den. Så att, går jag ner till min hemliga öppning här, så öppnas den. Pilla inte på någonting nu. Du. Så kom vi in här nu. Ja, men Kebbe, släpp in mig, din jävel. Nu, kolla, nu funkar den. Så det vi ska göra idag, det är att vi ska försöka fixa Kebbes. Och sen så ska vi inreda och bygga ihop våra två grottor, eller? Japp, precis. Ja, kan du ställa dig mellan där för att se vad som händer om man klämmer dig? Okej, testa. Jag kommer dö, eller? Nej, det går inte. Det går inte ens att klicka. Jo. Kan du öppna? Men vad fan, men det är något fel på din grej. Kolla, jag sätter ut massa grejer när jag ska klicka. Kolla här. Okej. Kan du ställa dig i mitten? Hej. Ja, men alltså, hur kommer man in här då? Här, eller vadå? Alltså vänta, så förra gången, det här är väldigt långsökt. Men när jag skulle hitta din hemliga gång. Ja. Så jag visste att den var här, men då skulle jag alltså gå till andra sidan berget och kolla. Ja, det var ju lite hemlig. Det är ju en hemlig bunker. Ja, men det är ingen ska ju veta ingången. Det är lite långsökt att jag skulle gå ner i under vattnet. Jag det tänkte inte kom nu, så ska vi fixa din Kebbe. Ja. Kom nu, ska vi fixa din, så vi ska bygga färdigt vår hemliga bunker. Sen ska vi börja fixa om våran stad nu när vi har byggt på denna sidan med. All right, Kebbe, vad hade du gjort nu då? Kebbe har fixat någon öppning. Kebbe ska fixa så att den här är dold sen. Hur han ska göra det, det vet inte fan alltså. Det funkar. Ja, den går ju öppna och stänga, men problemet är att den går ju inte att stänga nerifrån. Men det borde ju vara samma sätt som din. Så här är grejen, jag har massa grejer här. Jag har pisten, jag har dörrar, jag har gräsblock, jag har lite grejer. Så här är grejen, Kebbe. Har du en lever på dig, eller? Ja. Jag kan bygga en lever. Ja, kan jag få lever? Nej, jag har inte. Okej, jag ska fixa en lever. Har jag någon sten Batten för det? Vatten har jag. Ja, men jag behöver en lever så, eller? Ja, den är inte så inkopplad nu ju. Nej, för du har gjort fel håll. Kolla här nu. Vi ska bygga om så att den här kommer gå ner sen. Så att om den här sitter längst ner sen. Mm. Då kan vi göra så här. Då kan vi öppna den, och sen när vi är nere sen kan vi stänga den. Ser du? Men vad är det jag som gjort fel? Hur har jag gjort fel? Du har gjort tvärtom, så att power sourcen här, de här repeaters, de buggar när din sån här el eller din sån här redstone grej kommer från andra hållet, så att de slår ut varandra. Så att vad vi kan göra nu. Men jag fattar inte, vadå andra hållet? Så här är det. Redstone går ju åt två olika håll. Ja. Så att när det kommer en repeater och en redstone härifrån, så slår den ut denna, för det kommer från två olika håll. Därför stängdes ju bara halva, kommer du ihåg? Ja. Mm. Så att det vi ska göra, men vadå, nu är det för att den kommer in på ett annat håll i denna cirkeln? Ja. Nej, men alltså det, ja, det makar ingen sens. Nej men lyssna på mig nu. Kan du göra så här? Kan du, alltså det måste vara någonting som sitter ihop här. Så kan du slå ner här? Kan du göra en nedgång till din grotta här istället? Ja. Där man kan bygga redstone, så ska jag samla upp dina redstone. Men det är jättekonstigt att det är så här. Det funkade på mitt sätt i alla fall, så mycket vet jag. Jo, men why? Jag har ingen aning. Så alltså jag menar, om den funkar här så känns det som att den borde funka där jag byggde från början också. Som sagt, ingen aning, men jag vet hur vi fixar det i alla fall. Har du en lever? Ja, sen. Ja. Har du ingen nu? Nej, vi behöver inte nu. Kan du bara komma ner? Ja, jag vill testa. Jo, men det kommer funka. Kan du bara bygga ner på något ja, sätt? Jag vill veta varför det funkar. Jo, men jag kommer visa det nu. Bygg ner nu så man kan bygga. För man kan inte bygga en repeater på ett block som är ensamt sen. Det måste vara platt och sen redstone innan och efter. Ja, platt. Så du får bygga...
Ja, jag kommer visa. Kom ner nu. Så att vi ska snygga till det sen så det blir vår hemliga bas. Det kommer se nice ut. Kommer du ner eller? Aha. Okej, där är du. Vad hade jag? Grow cobblestone. Det här låter ju som scam. Se här nu. Okej. Se här nu. Så om jag lägger min... Vänta. Så lägger jag min lever här nu. Bam. Och så är vi... En, två, tre. Vänta. Den når ju 15. Nej, 7 va? Är det 15? 15 tror jag. Det kan vi ta reda på. Där är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Här måste vi slå ut. Så här slår vi ut lite. Och sen ska det gå upp här. Så det man kan göra nu är att vi sätter en repeater. Bam. Redstone. Redstone. Nej, så kan vi inte göra alls. Förlåt. Jo, varför? Måste gå, för att då går de två ihop. Vilka går ihop? Vänta, måste göra så här. Denna och denna går ihop. Vänta, det måste vara så här. 1, 2, 3, 4. Så här det går. Det är för många nu. Det är för många. Vi måste ha en repeater. Nej, jag tror inte det. Testa. Okej. Jag öppnar. Spring ner och stäng. Ja. Kanske funkar. Ja. Funkar det? Nej. Men va? Vad funkar det inte då? Är det för att den inte når? Men den ser ut. Och når ju. Vänta. Ja. För se här, om jag gör så här nu. Jag ska bara testa en sak. Om jag tar bort den och sätter knapp där. Nej, men jag vet inte. Vänta. Förtväck den. Där. Om jag sätter knapp där nu. Den är öppen nu va? Kan du öppna den? Kolla nu så vi ser. Det funkar ju. Ja, men det är så fort det kommer in en repeater här som den slutar funka. Ja, men vi kan... Vi ska se varför den buggar. Du kan ju testa lägga en repeater här bredvid bara. Kolla här. Här, lägg en repeater där och sen knappen. Och bara se om det funkar. Nej, nu måste du öppna. Du måste öppna så kan jag stänga. Så precis. Stäng. Och öppna. Så. Där funkar den. Så låt den vara öppen nu. Vi gör så här, vi hoppar ner. Vi testar så här. Se till om det funkar. Nej. Det funkar va? Halva. En bara. Ja, men det måste... Vänta, va? Vänta nu. Funkar det en bara? Ja, testa igen. Ja, nej, två, tre. Hälften funkar precis som det var... Okej. Men sätter man där så funkar alla. Okej. Men den får inte till mycket power. Du behöver mer repeaters. Precis. Ja, jag vet. Vänta. Men då var det felet jag hade då. Eftersom jag har mycket mer pistons än vad du har i din bygge. Du har ju bara... 4 va? Vi ska testa. Men då hade ju min funkat bara det jag hade för lite repeaters. Ska jag vara ärlig så vet jag inte felet alltså. Jag ska bara ta bort här. Den här ska väck. Okej, testa nu, vänta. Måste den behöver vara så close. Redstone. Kan du säga om det funkar? Det funkar, ja. Ja, då har vi löst det. Så denna var egentligen för tight. Det var någonting med att den inte fick kraft. 4, 5, 6, 7, 8. Lyssna nu, du får samla lite buskar så får du slå igen här. För att den, alltså, hur ska du bygga igen det här så det inte syns? Men alltså jag funderar fortfarande, det känns som att detta hade funkat lika gärna på min här, bara att jag hade för lite repeaters. Nej men alltså, repeatersen krockar ju åt fel håll ju. Det funkade halva med innan. Det kan vara så, absolut. Oh! Aj, nej. Oh my god. Nej, du skojar med mig. Du skämtar. Hallå. Du skämtar oj, oj. Eller? Oj, alltså. Herregud. Jag har satt upp lite lysen här omkring. Oh my god, mate. Oh my god. Jesus Christ. Nej. Skita i min hemliga gång. Ska vi skita i den? Nej, för fan. Men vi behöver ju inte två då, Kevin. Jo. Oh my god. Nu är allt sönder. Det är för du inte går lägga där. Jag skyller på dig. Men va? Nu är allt sönder. Alltså, YouTube, ni får kommentera Kevin fel. Ärligt talat, jag skyller på dig.
Ja, hur kan du skylla på mig? För jag har en säng med mig, du har ingen säng. Sängen står vid min ingång, brors. Kan vi gå och lägga oss? Ja, kom. Kom så spring och lägga oss. Kevin Sven delar sin skit. Jag har säng här. Jag tar säng här nu. Jag sover nu. Ja, jag har 100 det, monster. Det är mon... Nej, vänta. Det är en här, vänta. Det var en till sån jävla... Alltså, palla. Är du redo att sova? Ja, nu. Jag ligger. Jag nu. Den här skiten bara jävla. Alltså, rip min ingång. Fy fan. Din är ju för avancerad. Du får bygga något jävla hus där på sen. Åh, vet du vad vi gör? Sen, vi ska ju bygga... En stad på den här sidan med. Här bygger vi ett hus. Så knappar ni huset sen, fattar du? Åh, smart. Du är så smart, min vän. Mycket smart. Kan du ta upp din sängel? Alltså vad du gjort här, du har pajat mitt. Kan du sätta ut en till sån här stickerpistan här så att jag kan jag fixa har det? Ingen mer. Jo, jag har den pajat. Oh my god. Antingen har den pajat eller har den flygt ner. Det här var ju inte så jag ville ha det nu. Det här ser ut som trash. Den ska inte vara där. Nope. Så, jo, men jag håller på att fixa den ju så att den har tagit den. Så, varsågod. Ja. Här fattas det en stickerpista nu. Nu funkar det. Nu, ja. Ja. Vänta. Du ska öppna där. Så, och stänger jag. Nej. Funkar det? Som sagt. Nej, det buggar. Som sagt, den här åt fel håll. Allt kommer åt, men det åt fel håll. Inte, det kan inte gå åt fel håll. Ja, men det funkar ju här nu. Kolla nu. Kan du öppna? Den är öppen, va? Ja. Okej, kolla nu. Jag springer ner igen. Kolla nu när det funkar. Ja, men eller hur? Nej, inte. Nej. En funkar inte. Du har något som har fuckat när du pajar den. Jo. Nej, den funkar inte. Vad fan har du gjort nu? Men det kanske är för att den behövs väl kanske en sån här med då. Ja, och därför menar jag på då att det ska lika gärna funka nu om jag gör nej, så här. Nej, för att här skickar den... Kolla nu. Okej. Okay. Kanske... Ah! Nej. Du måste trycka på den där uppe först. Nej. Ser du? Den pratar inte med den. Det är fel som sagt. Nej. Vänta. Men här, kolla här. Den här kan inte skicka så, tillbaka. Nu. Okej, testa. Nej, så. Nej, vänta. Så, nu. Du måste öppna den där borta. Där nu. Nej, du har fuckat den helt nu. Varför? Hur är det möjligt? Jag fattar ingenting. Nej, men det är som sagt, den här gör att du inte kan skicka åt det hållet. Ja, men why? Jag vet inte varför, men så är det bara. Men vadå skicka åt det hållet? Men ditt är ju samma håll. Vänta lite, kan du ta bort din där borta nu eller? Så. Alltså det här, Mika, ingen sens. Alls. Jo, det gör det. Hur? Vad är det som säger att den kan prata med dem bara för att den går ner här? Det här är inget speciellt håll. Nej, men det funkar ju. Ja, men det ska ju inte funka. Ja, kom nu istället. Nu nej, har jag stör det. Mig här, för att jag inte vet här. Varför det inte funkar. Nej, jag vet. Men någon i chatten får hjälpa oss sen. Någon på YouTube kommentera varför inte detta hållet funkar men mitt håll funkar. Vet du vad du får göra här sen, Kevin? Lyssna nu. Här runt sen. Kan du lyssna eller? Ja, vänta. Runt här sen. Ett block ut får du bygga ett hus sen runt allt här. Ja. Så att det är ett hus på det här. Så att det kommer finnas en trapdoor som man trillar ner. Så får vi göra någonting sen. Men jag fattar så. Inte. Fattar du? Jag fattar. Det är fel håll. Men vadå fel håll? Men det är fel. Skit i det nu. Du har testat ditt nu. Det är fel håll. Kom nu. Jag köper inte detta att det är fel håll. Det är samma håll som du är på. Nej, mitt håll går in här. Här kommer min craft source. Boom, precis som denna. Det kommer från samma håll. Nej, i så fall innebär det att om den går ut här så går den ju både dit och höger. Nej, det är jo, fel håll. Den går höger och vänster. Ja, nu har vi slösat tid på det här för mycket. Kom igen nu istället. Funkar nu? Vi behöver en piston. Japp. All right, så att vi har fixat hans hål. Han men du, han vad gör du nu? Hus på det där sen. Jag öppnar upp lite bara. Nej, men det ska inte vara uppöppet. Nej, ska det här bara vara en enda nedgång och sen springer du till mig då? Ja. Woohoo! Nu blir det lite tack. Som jag hade tänkt mig från början. Ja, det är tur att du har mig. Ah, lägg av. Gjorde ingenting. Okay. Alltså, det här blir fett snyggt nu. Vår hemliga bunker. Hur fan? Alltså nu är jag ju sån, jag bygger för att bygga snyggt nu för tiden. Det här måste ju snyggas till sen, det här går att flytta sen runt allting så att vi döljer allting liksom.
här tänker jag att vi har ett fett rum. Eller? Jag ska nog. Eller så gör vi här, kolla här. Här gör vi trappor ner till nästa rum. Vänta, jag ska bara försöka ändra en sak här. Okej, YouTube, för, nej det vet jag inte. Först ska vi få det här att funka. Och sen snyggar vi till. Så vad är det du har gjort med detta? Jag ska fixa ut en knappjävel så att knappen ser man kan sätta. Känns som vi har så lite material. Ah, men du, är det du som har pajat det? Jag har inte ens varit hos dig. Ja, men jag tänker att du, eftersom din creeper sprängdes där, så tror jag att den gjorde någonting. Den kan inte gjort något ända där borta. Kolla här nu är det, nu funkar. Nej, det här, funkar i alla fall. Här får vi snygga igen sen. Här får vi byta ut all inredning sen. Det kan vi se när vi farmat upp grejer. Så, kolla nu. Nu kan man stänga av här. Så när man kommer in här så kan man stänga av. Nu är det öppet. Boom. Fan vad fult med den där grejen. Varför lagt den där? Vad jävla fult det var. Men... Det är fulast jag sett. Det var ju skitfult. Det var inte fult. Ja, alltså vi måste avrunda alltså. Ja, men du, kolla bara min nu här då. Okej, jag kommer. Ja, du har lite trä. Da, nu har du levers? Kan du tända upp? Jag kan fixa, vänta. Inte lever, jag menar torch. Mm. Ja. Ja, vad tycker du? Jo, vi kan inreda ett trä sen. Det kommer bli fett. Kom, vi gubb och kollar. Kom. Så att jag fixar det så här nu. Så nu syns inte redstone. Det är fult inrett, men den funkar nu. Den? Vad är här uppe då? Jag har lagt så att den kopplas till båda dörrarna. Får se. Men hur gör du det då? Det vill jag med, ja. Kom. Hjälp mig. Är det bara lägga... Hur? Men jag vill också bara... Jag vill att min lever ska täcka här. Ja, ja, kan du göra... Vänta, kan du ta bort... Vänta. Hej, pajat min inredning. Nej, kan jag få... Okej, lyssna nu. Lägg ett träblock där. Ja. Där. Har inte. Men fixa ett träblock. Nej, du får paja lite av inredningen här. Jag är ett. Så, kan du lägga leven där på nu? Va? Ja, så. Det var ju lättast. Så nu. Ta bort den här skiten, det är asfullt. Nej, det är en indikation på att det funkar. Nu kan vi gömma oss här. Okej, YouTube, del 2 och bygger en hemlig bas. Alltså, nu har vi satt ihop det i alla fall. Vi kommer bygga ut massa här. Har ni tips på vad vi gjort fel eller Kebbes problem så får ni gärna skriva det. Ja, det behöver vi reda ut. Jag tror detta kommer bli riktigt fett på Let's Play-serien när vi inrätt och satt upp allting. Ja. Kom, Kebbe. Och sen ska vi ha igång hus ner här med. Eller ett rum. Fet sal. Tanken är så här nu. Kom, ja, precis. Tanken är så här nu att vi har byggt våran mainstad på lite konstigt så att vi ska göra så att den staden och denna sidan ska sitta ihop sen så vi ska ändra om och flytta runt och fixa lite så här. Här ska Kebbe bygga ett hus sen som täcker hans keffa jävla redstone. Nej, du vet inte. Akta nu den där så inte den spränger. Nej. Här måste vi bygga du akta nu, akta. Ja, jag aktar. YouTube, gilla videon. Jesus. Prenumerera, kommentera vad ni vill se. Vad säger Kebbish? Ja. Gör det. Så ses vi i nästa video allihopa. Bye bye allihopa. Så ska vi inreda och fixa mer. Bye bye. Bye.